Jag har ju varit lite nervös för att ha på mig kostym. För det är alltså, jag vill inte skryta, men det är många som har tagit mig för att jag har spelat James Bond eller någon liknande film. Det kommer väldigt mycket folk fram och frågar såna grejer. Så det har ju hänt. Jag vill inte skryta, men det har hänt att folk har frågat.